Lallé till Theorin. De två känner varandra sedan tiden i Hammarby. Arunemor bra. Blev han avväpnad dock. Boali återigen bollvinst. Åsbrink, stor yta. Ställs mot Oduro. Elberg, och vad bra spelat Stefano Vecchia! Stefano Vecchia i mål! 1-0 BP. Och det är inte offside. Och det är ett märkligt agerande vid målet. Frej-försvaret fryser till is. Tittade mot den assisterande domaren som ju inte vinkade alls. Stefano Vecchia blir första målskytt här. Han hade inte varit på planen i mer än 10 minuter innan det att gästerna tar ledningen. Stefano Vecchia Holmqvist, och då får han applåder av den tillresta BP-klacken. Vackert framspelad här utav Seth Hellberg. Det var ju också kyligt i avslutningsmomentet. Håller i bollen. Tar ju med den här, håller i och fintar bort Lövgren och lägger den sen via stolpen och in i mål. Passningen från Hellberg, mycket bra också. Vi har haft dragning i lotteriet och den som har vunnit halva potten idag 400 kronor var lott nummer 99. Alltså lott nummer 99 har vunnit halva potten av 400 kronor. Priset hämtas, stora läktaren, nu är vi på oss. Alltså, pengarna hämtas i pausen, stora läktaren, alltså lott nummer 99. Seth Hellberg var länge sedan han hade bollen, målen och fram också. Här är läge för reducering och det kommer också ett tröstmål för BP. AFC United och för Bromma pojkarna väntar Varberg hemma den 24 maj på Grimsta. Seth Hellberg gör det bra, krockar med Åsbrink, så får tillbaka bollen Hellberg och så gör han mål. Ja men titta här, det är thank you.
Prata fram! Här är det bra från Hellberg, spelar inåt Åsbrink. Pontus Åsbrink har varit med särskilt mycket i spelet för Brommapojkarna den första halvleken. Ja, bra kombination, här kommer Belander, Emil Belander. Ja, fin skarvning fram till Belander. Han letar spelsalternativ, väldigt kort. Sandberg Magnusson, bra långboll, fin yta på Åsbrink. Ständigt hotar han där borta. Nu då, Hellberg i mål! 2-1 Bromma pojkarna. Två tilläggsminuter i den här första halvleken, har de lite chans att utjämna. Här kommer Hellberg. Stöter man dit, han tar sig runt. Titta, han tar sig förbi fyra spelare. Hellberg skjuter och styrs bollen Asper. Ja, han räddar ut till slut. Ja, frågan är om det kan bli mer sådana kontringschanser för Mjällby nu när BP ändå måste gå för ett mål. Ja, Hellberg, och då halkar man. Lukas Grill, jobbigt läge och passningen lite för nära Ervik. Ja, det var inte för... Kom igen,